Hej och välkomna till Fornells. Den här filmen ingår dels i min lilla renoveringsserie på Centon 3S, men jag kommer även släppa den som en egen film. Det är ett litet tips på vad man kan sätta för dämpare på Armas 3S-bilar. De nya 3S-modellerna, bland annat min Vortex, så har faktiskt dämparna varit okej. Men de första 3S-bilarna som kom och de 3S-bilar jag har skruvat med så har dämparna varit rent ut sagt jättedåliga. Och då är det här, tycker jag, ett alternativ. De här är väldigt billiga. Kostar bara 79 kronor per par. Det är Nanda heter modellen. Och det är till någon av deras 1.8 buggy, tror jag. Det är en väldigt simpel dämpare. Plasthus. Aluminium topp är det väl. Eller plast faktiskt, tror jag. Väldigt enkla fjädrar. Men fungerande. För priset 79 kronor så tycker jag att de är väldigt prisvärda. Det är ingen olja i dem, om jag inte missminner mig. Jag ska kolla hur det ser ut. Jo, det är faktiskt olja till och med i. Så det kan man ju köra på den om man vill. Det är två olika längder. Det är ju lite kortare dämpare fram. Och det sitter originalen kula där. Jag har köpt även kulor för att ha högst upp. Då får man sätta i så. Sen så passar de hyfsat. Jag hoppas ni ser här. Så passar de hyfsat fram där. Man får fixa till med någon distans eller någon, jag brukar ta en liten gummislang eller någonting och få fast dem där. Och där nere passar de, om jag minns rätt, bara att skruva fast dem helt enkelt i bärarmen. De lite längre bak då. De var ganska långa där, ser jag nu, men det fungerar rätt bra ändå. Aningens långa kanske, men funkar. Det olja dem också, hör jag. Så ett billigt alternativ istället för de läckande originaldämparna. De heter BG 2014 fram och BG 2015 bak. Och de här kulorna heter BD 2105 helt enkelt. Så ja, som ett alternativ om man inte vill köra med de originaldämparna. Tack. Ja. Det var lite glapp där, tyckte jag nog, med den där kulan ändå. Så jag tog faktiskt loss från gamla originaldämpare. Den som sitter där. Och sen satte jag en O-ring på varje sida, som ni ser. Så. Då sitter det jättebra. Så en O-ring i lämplig storlek. De här är bara några Trackstar O-ringar från Hobby King som jag hade, men någon form av O-ring i lämplig storlek och originalplast kulan, så blir det rätt så bra som ett alternativ. Så, tack, hej!